Ja, jag är jätteandfådd. GLS går ut och åker på lygnen som jag dömde ut igår. Men jag gjorde inte dem. Men det var ju tur det. För att här kommer de åkandes. Och det är nog grupp 4 och 5. Vi står vid frånflödet, tror det heter Hästvik. Jag tror det är den 13:e i månad februari, inte alls utan i mars. Och där är den stora gruppen. Så kommer det några fuskisar här på sidan. Och det är kanonväder. Och det är inte alls så mosigt som jag trodde att det skulle vara. Utan det går ganska bra att åka på den buliga isen. Klockan är väl cirkus 20:20. Och nu defilerar de förbi här i Hästvik. Här var ledaren. Kommer inte ihåg vad han hette. Och hela gänget dönar förbi. Och sist åker nästan Lars. Lars åker där, min kompis. Bridgekompis. Och är det inte Kicki där också, eller om det är Eva? Det var visst Eva, ja. Och de åker vidare. Vi åker västerut. Och nu tar de stå och vänta på mig där borta. Hoppas jag. Annars får jag döna en väg igen. Inga svanar idag heller. Ha det bra. Vi gör det gött.